Då dök Markolitos Alas pappa plötsligt upp, försökte stöta på morsan. Marco, Markolio, Litos Alo har ett starkt band till mamma Irma Litos Alo, men ingen kontakt med pappa. Nu talar Marco ut om hur pappan behandlat mamma Irma över åren. Marco, Markolio, Lehtos Alo, 48, och hans mamma Irma Lehtos Alo, 68, kom att älskas av hela svenska folket efter reality-serien Marco Irma. I programmet rev och byggde de upp ett hus Marco köpt till Irma på Ingarö. Den stora succén fick TV4 att ganska snabbt besluta sig för att det ska bli en säsong 2. Utöver serien med mamma Irma både hör och ser man Marco lite här och var, men framförallt arbetar han som radiopratare i Riksmorgon Zoo. När det kommer till medverkan i podcasts eller intervjuer är Marco mer sparsmakad. Nyligen gjorde han dock ett undantag i livscoachen Mona Mansauers YouTube-kanal Mona Möter. Irma Litos Alo blev lämnad av Marcos pappa för en ny grannkvinna. I den talar Marco ut om flera känsliga ämnen, bland annat om hur det gick till då hans pappa lämnade mamma Irma och honom, 9 månader gammal, för en ny kvinna i deras närområde. Det är också en sådan där grej som kommit upp på senare dagar. Mamma berättade att, när jag gick omkring med dig i barnvagnen så gick din pappa förbi oss med sin nya kvinna och hälsade inte ens på oss, berättar Marco i intervjun. Marco Litos Alo om pappan, en främmande människa. Marco berättar vidare att han blir 15 år innan pappan för första gången tog kontakt. Jag tror att jag är ganska duktig på att stänga av, vilket jag tror att jag gjorde då. Det enda jag kände när jag träffade honom då för första gången när jag var 15 hemma där i Orminge i lägenheten var att jag liknade honom utseendemässigt. Men ingenting annat, säger Marco och fortsätter. För mig var det som en främmande människa. Jag kände så här att jag skulle ha behövt dig tidigare, men jag behöver inte dig nu. Jag har min familj. Det är min bror Mikko, det är min syster Mirka och mamma. Pappan dök upp på Marcos bröllop med exfrun Jessica Westergård Litos Alo, raggade på Irma. De har ingen relation idag, berättar Marco. Detta då han inte känner att han har något behov av det. Men far och son har setts även i vuxen ålder. Lite oväntat dök han nämligen upp på Marcos bröllop 2014. Det var konstigt. Han kom med en husbil som han ställde på min parkering. Men jag kände att jag orkar inte göra någon scen. Han fick vara där och sådär. Det vart helt okej. Men han försökte stöta på morsan sen, så hon flydde hem, berättar Marco och skrattar.